Tjena YouTube! Nu är det så här att jag håller på att sälja Är ni intresserade av någonting så prata med mig bara. Just nu har jag de här sakerna till salu här. Hattar och ägg och mat och sådana saker. Så är ni intresserade så hör av er till mig. Mitt namn på detta spel är alltså Zorro 12. Ja, det var väl allt då. Ja, i alla fall så tog en pryl slut nu. Så att jag får väl ta och fixa på en nytt då. Nu ska vi se, det var ingen som ville köpa där. Då gör vi så här. Lägger vi till den. Just nu håller jag på att sälja mina hattar. Just för de här priserna, just för att jag behöver dem. Så, ja. Men vi får väl se hur det blir. Ja just det, sen har jag två väskor. Som till då för extra utrymme. Om man nu skulle behöva det. Men i alla fall så heter det här spelet Digimon Masters. Och finns att ladda ner. Jag kommer även lägga en beskrivning. Jag kommer även att lägga ner en länk till spelet här nere på beskrivningen. Så ja. Vi får väl se hur det blir. Ja, men det var väl allt så länge då. Vi ses om ett tag. Kanske mitt i en strid, jag vet inte. Men, ja, hej då.